Nu är vi klara för avfärd från Borensberg. Där har vi huset där Bosse har övernattat. Och här sitter han beredd med sin springare. Det var extra hårdpumpade däck idag. Äppelträdet här bär redan frukt. Även om det är kart än så länge. Här nere har vi huvudbyggnaden. Motala ström ligger bakom, fast den syns väl inte här nu. Här skymtar Motala ström. Och märkligt nog här borta till höger så har vi Göta kanal som går parallellt med Motala ström, rätt så lång bit. Med Borensberg i bakgrunden här skymtar huset där Bosse övernattade, och här kommer han cyklandes. Ganska lugnt än så länge, inte så mycket trafik efter kanalen. Japp, lycka till! Det är inte bara vid Hoverud i Dalslands kanal som vi har en akvedukt, utan det har vi här också i Göta kanal rätt nära Borensberg. Här ser vi landsvägen dyka in under kanalsystemet. Ja, här gäller att hänga med Bosse längs kanalen. Han har som sagt 21-växlad cykel, jag kommer med 5-växlad. Det är så gott. Vid kanalen och till vänster ser vi Motala ström. Där borta. Den blåser också. Fast det är inte farligt tycker jag. Ja, här kommer den första fritidsseglaren runt kurvan. Rinner skymtar en herrgård. Egen brygga vid kanalen. Kommer en skuta. Ja, här har Vilhelm just passerat ytterligare en akvedukt. Bosse sa att han var lite rädd att stå kvar där när båten gick över. Men här ser vi landsvägen skymta. Bilarna försvinner ner under Göta kanal. Akvedukt står det här också mycket riktigt. Inte kata
slussystemet ner till Roxen. Nere vid bergen. Slussarna på rad. Ända ner till Roxen. Till vänster kanalkrogen. Här sitter Bosse med den inlagda sillen. Passar du? Ja. Vill ni ha varsin plats eller de är 65 cm? Här borta har vi kanalsystemet. Slussystemet rättare sagt. Vårt vandrarhem här i berg ligger alldeles bredvid minigolfbanan. Med välskötta blommor som inravning. Här ligger passagerarbåten Vasa Lejon och vilar. Gästhamnen skymtar bakom. Längre bort har vi sista slussen ner till Roxen. Bosse går och inspekterar lite grann här inför kvällen. Ja, det är bra med slussan. Räddningen. Again, don't know when, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day.